Vi ska göra en Champions League draft. Det här hatet ni har mot Saka. Okej. Är han bättre än Deckard? Ja. Det där fotbollen förstört. Ja. Nej. Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt här på Friidrottsstudion. Äntligen. Fett länge sedan jag fick se er där också, ska tyga. Men förra veckan, tyvärr, rummet som vi sitter i just nu hade ingen el. Och därför kunde inte vi komma ut med ett avsnitt. Men vi försökte, vi måste ändå säga det. Och det där blev så dåligt. Du var inte där, men alltså det var knas. Jag vet inte om du fick se någonting från den. Nej, jag hörde från baren, det var... Nej, det där var knas. Så... Det var bori, bror. Men, får jag bara säga? Absolut. Jag såg det ni gjorde. Får man spoila redan, nej? Hur tänker du? Vad dagens avsnitt kommer handla om. Ja, kör. Jag såg ni hade gjort drafts eller någonting. Yes. Barans lag körde över era lag. Den inofficiella jag vann. Ja, var det du såg vårat lag? Ja. Nej, vi vann. Ja, där är de. Jag har era lag kvar. Walla. Så jag kan säga era lag. Nej. Kitty. Det jag ska säga det så. Vi ska ju köra en CL draft idag. Och det var det ju det sist också. Du var inte här. Arivan var här. Han kunde inte idag. Hans dotter fyller år. Grattis. Så han kunde inte såklart vara med idag. Men vänta. Han försökte alltså komma undan ett tag där. Han försökte verkligen. On her birthday komma hit. Men det räckte ändå inte. Jag känner nu att du kommer skapa kaos i hushållet, bror. Nej. Men kom on! Nej, hon förlor. Men jag gillar ändå att han försökte. Han försökte. Men han fick inte till 100%. Alltså, det är som att Julia fyller år och jag bara... Alltså, jag kanske inte hinner till dejten. Du var den här åren, jag måste gå och vinna draften, Annie. Var ska du? Hon förlor. Ja, vi vinner draften. Draften är viktig, alltså. Men skitsamma. Shoutout, Arivan. Så, då, vi kommer lägga upp, vi kanske upp en bild innan, men... Det var det vi gjorde sist och det är det vi ska göra idag. Vi ska göra om den så att ni får ett avsnitt. Men det jag ville säga med att vi gjorde det här förra veckan, det är inte att vi är lata. Utan vi kunde bara inte få ut ett avsnitt och vi ville få ut det bästa. Vi kunde släppa det där som förra veckan, det vi gjorde. Men wow, det där var knas. Ja, så wallah, jag tror vi hade förlorat unsubscribe. Wallah. Ja. Nej, mycket billigt. Så kutt var så pass. Bro, vi spelade in med, vi hade inte som här alltså, som de tror det. Vi hade våra telefoner. Ja, jag satt i Korus knä. Arivan satt det var knas. I alla fall, jag tycker det kommer vara ett långt avsnitt. Så vi kan börja introducera panelen för att det är någon här som inte varit här på ett bra tag. Undrar om det kan vara. Men till min höger, Ahmed. Det är inte jag, bro. Det har man. Vänta. Det är väl han som inte varit här på ett tag? Obviously. Förra veckans avsnitt räknas inte. Ja, det räknas inte. Det har man. Det är rapper. Tekniskt sett. I alla fall, Darwin Nunes. Vad tycker du? Hur känns det att ha Darwin Nunes i sitt lag just nu? Som Walla grabbar, jag driver inte när jag säger det här. Jag sa Walla också. Potentialen den här killen har, Darwin Nunes, är through the roof. Sanning. Han är bättre än... Jag säger så här. Om han når sin potential, han är bättre än Haaland. Släpp det av Haaland, Darwin Nunes. Om Haaland når sin potential, vem är han bättre än? Han har redan nått den. Ja, han har nått den. Man kan inte göra det mer i Darwin boxen. Nunes. Får jag fråga dig? Om Darwin Nunes, låt oss säga han når sin potential. Hade han kunnat göra... Lika mycket mål som Haaland gör. Eller är det inte den typen av striker? Om han någonsin... Vet du hur mycket han har missat, bror? Vet du hur mycket Haaland har missat? Nej. Men är det de här 30... Vad var det? Hur många mål? 1877. Men det är ingen bra grej att säga att han har missat mycket, väl? Nej, det är inte bra. Men tänk om han satt. Absolut. Tänk om. Det är mycket om. Men det är därför han säger potential. Absolut. Jag hör potential. Darwin utanför boxen är mycket mer värd än vad Haaland är utanför boxen. Ja. Om Darwin kan jobba på boxen, alltså bli bättre i boxen. Jag tror inte Haaland kan bli bättre utanför. Det är svårt att bli bättre på. Nej. Men du kan förfina din box. Närvaro. Mm. Nej, ej. Walla, i Benfica, han nätade. Folk tror han är bush framför mål. Nej, kolla. Det är inte att han är bush framför mål. Det är självförtroende grej. Du möter Cristiano Ronaldo. Det är proffs. Ja, självförtroende. Men vänta. Det är proffs. Vadå? Ja, självförtroende. Vadå? Jag gillar det. I alla fall. Nej, Walla. Darwin Nunes. Darwin Nunes är en mittbacks värsta mardröm. Ja, jag kan... Svär? Är han värre mardröm än... Han jobbigar än Mbappé. Nej, absolut. Nej. Men alltså, kolla, nu har han frågat mig sånt här. Jag vill bara veta. Är han jobbigare än Vinny Prime? Jag vill bara säga att Haaland är inte jobbigare än Mbappé. Alltså, om du tror det. Nej, jag vet att han inte är. I alla fall. Lugn, vad är det med dig? Nej, jag tar det personligt. Nej, så här är det. Du startar ganska argt idag. Den personen som gör dig arg är en person som inte varit här på ett tag. Men han har varit efterlängtad. Den enda Arsenal-fanet vi har i studion idag.
Om inte någon är här. På min mamma är jag ett Arsenal-fan. Smaka på den karusellen. Karusellen. Karamellen. Men, karamellen menar han. Jag vet inte, karamellen. Ja, ah, visst. Vadå, visst. Du är skön eller vadå? Walla, ändå Arsenal, ni kryssar mot Tottenham. Ey, du är skön på rappa, visst. Kör. Nej, vi ska rappa. Vi ska rimma, vi ska rimma. Nej, jag berättar. Men jag vill köra med dig. Ja, jag rimmar. Nej, det gäller. Kör. Trigger. Se mammas liv du tänkte på det där. Ska jag säga? Ska jag säga vad jag tänkte på? Vänta, vänta. Tugga nu. Kör. Du är rädd. Jag hade det med Kajsenad-grejerna. Säg upp. Till och med jag var på något sätt. Se mammas liv! Tänk om jag rimmade. Vänta, vänta. Du var nära på att säga vad. Exakt. Vi kör nu. Ryktet går. Vi kör nu. Vi rimmar nu. Det där var bara. Men nej, börjar du med en bar, inte ett ord. Nej, vi kör. Nej, men jag vill ord. Nej, ett ord. Jalla, 1, 2, 3. Seger. Ska jag säga vad som rimmar med seger? Oh. Om du tar bort fors från Degerfors, det blir deger. Wow! Yes, sir. Min lärare i gymnasiet, han heter Peter. Och han var... Men jag vill inte säga vad han heter. Ja, du. Så vad ska du säga nu? Så vad försökte du göra? Din negativa person. Åh! Oh! Nej, det där är... Walla vacken! Walla vacken! Vad? That's crazy. Hey, that was crazy. Gud, hans puls. Han bara, walla det! Ey, du vet när jag bishar mot sina sväng sista sekunden. Det blir så här. Det här är hur man räddar en situation. Men nej, innan vi fortsätter med introt, vi satt i bilen tillsammans. Sen vi fick höra att typ 50 iraker ska bli tvångs... Vad var det där, Ola? 70 iraker ska bli utvisade eller någonting. Vad händer? Han fick panik i bilen. Han jag ringde farsan och bara, är allt bra med dig? Han bara, det är någon stor flyttbil på väg mot oss. Vad händer, bro? De ska boka ett charter. Charter, yani first class, tillbaka. Vet du vad de sa? De sa, det här flygplanet, det är det första flygplanet utan sittplatser. De kommer stå så här som bussen hela vägen till Irak. Nej, Walla, vi hade ju radio. Det var, Ryanair i alla fall, de hade den där idén. Att folk ska stå på flygplan. Walla? Ja, jag lovar. Och han sa att han kommer kunna sälja mycket billigare, han tror att det är värsta grejen. Så men från Stockholm till London, vi ska stå så här. Jag lovar, exakt. Det är bara korta resor. Jag vet inte var den längsta är. Alltså, det kommer inte vara så här från kontinent till kontinent, obviously. Ah. Beroende på distans. Men det är en turbulens beror alla kissnödiga. när det är rätt ljus där uppe, det är knas. Ja. I alla fall, du var och kollade på Sverige-Österrike-matchen. Ah. En match, han sa till mig att du har 2 biljetter. Okej. Okay. Och du vet, om jag ringer dig, Ahmed, jag har 2 biljetter. Vad tror du? Ja, ni kom med mig. Ey, vi går tillsammans igen. Ja. Förstår du? Han tror jag 2 biljetter. Mm. Men jag ska inte gå med dig. Basically. Vem var det? Så är det. Nej, basically. Softa nu, bror. Jag frågade honom. Ja, babe, vad tror du matchen är? Jag bara, ska du gå? Han bara, nej, kolla höger vänster. Han bara, nej, ex-bror. Va? Då jag tänker jag, då skit i henne, eller? I alla fall. Jag fattar ingen. Vem var du gick med? Vem gick du med? Vad spelar för roll? Ja, jag undrar bara, bror. Han gick inte med dig i alla fall. Nej, gjorde han inte. Jag gick med, vet du det, Alex. Alex. Vem är det? Det är någon som tydligen är mycket viktigare än dig i hans liv. Ja, tydligen. Ingen vet om vem det är. Han är med gymnasiet igen. Ah, så här. Jag vet inte om det. I alla fall. Barndom, gymnasiet. Ja, exakt. Baran. Nej, sjuk. Men vänta, tror du det var en diss mot honom? Det är diss mot dig, Jani. Nej, jag valde bara att gå vidare. Försöka vara lite mer värdig i folks liv. Nej, jag valde bara att gå vidare ifrån det. Baran? Big announcement. Jag har alltid hejat på Liverpool i Premier League, men jag har officiellt bytt lag. Varför? Wow. Jag är som sagt Real Madrid-fan och Djurgårds-fan såklart. Men jag har bytt lag i Premier League. Mm-hmm. Och jag tänker att sånt där kan man kanske göra även om man håller på ett lag i Premier League. Om det inte är ditt officiella lag så kan du få byta lag. Så jag har bytt lag till Postecoglou's lag. Ja, det är så pass. Jag är Tottenham-fan. Officiellt. Wow. Walla. Wow. Officiellt. Wow. Obviously, Liverpool har ett varmt... De ligger någonstans varmt i mitt hjärta. Walla. Men alltså, det är surrounded by Tottenham. Alltså, Kois. Inte Koig.
Jag hatar Arsenal mer, nu när jag är Tottenham-fan. Och Postecoglou spelar en fotboll som är helt otrolig grabb. Och Bissouma är tillbaka. Bissouma är tillbaka. Yes, James Maddison spelar out of his head. Yes, sir. Och sån som striker, Kasta Kane, han kan vara där med Sane eller vad han heter och chilla där borta i Mia. Kane kan vara där med Sane! Alltså, ni fattar inte. Kane, Sane, Main. Walla, det var min... Ey, det var en av mina drömmar. Kane, Main, Sane. Kane, Main, Sane. Förstör allt. Men lyssna, Kasta Kane, Sane och Main. På Gud Postecoglou är en baller. Pedro Porro inverted. Jag är Tottenham-fan officiellt. Och till alla mina Tottenham-fans där ute, we love you and we hate them Gunners. Så alla de sju personer? Vi hatar dem. Alla sju hatar alla 2000 signaler. Men nej. Bissouma är så bra. Han är så fusk. Och han visade det i Brighton också. Walla. Grejen var bara att han var skadad mycket under förra delen av säsongen. Och då hade de spelade inte den typen av fotboll som passade honom, om man säger så. Nu, som du säger... Och nu kan jag säga vi. Och vi har alltid haft det jobbigt på Emirates. Walla. Men 2-2. Walla. Vi spelade 2-2. Ball. I balen, bro. Spurs möter Liverpool, vi säger. Hemmaplan. Liverpool vinner. Tottenham. Nej, inte vilka vinner. Var, alltså, hur kollar du på matchen? Är det så här? Jag vill att Liverpool gör mål. Nej. Det är bara Spurs. De möter varandra nästa helg. Jag är på Spurs. Det är bara Spurs. Jag hoppas inte det blir så här en 5-0. Det är för då kommer få lite ont av det här varma delen. Va? Men 2-1. Jag köper den. Okay. Jag hoppas de dunkar med 5-0, man. Men, Gud, vad heter han? Postecoglou. Nej, han verkar vara en ordentlig grabb. Alltså. Walla, när jag lyssnar på honom, jag blir så, han är skön, bre. Ödmjuk, så här, tjej. Walla, han är fusk. Jag ratar honom. Han är inte mycket med, han sist så mycket, va? Nej, jag ratar honom. Och sen har ni sett den här, när han svarar på frågor. Han säger, låt honom svara. Och såna här saker. Exakt, han, exakt. Han är nice, alltså. Han är älskar honom. Jag ratade Höjbjörn, men när jag sett Sar och Bissouma i mitt... Nej, Bissouma är baller, alltså. Han kan inte... Sar också fuskar. Wow. I alla fall, grabbar, kul att ha er här. Får jag bara säga, han fick ingen intro. Och jag var inte, Walla, det brukar, det är klassiskt snack, okej? Okay? Walla, jag var inte där i korpen. Men Walla, han la en snap, det stod, han bara, han la en bild på Toni Kroos, han bara, kom 18.45 eller 21.00 eller vad det var. Bara han. Efter han la en snap, jag trycker, det står så här, ej, jag var bush idag, skit i. Vet du vem jag var? Korpen, jag var som Sheffield United, jag var målvakt. Ja, det var. Och jag var precis som Sheffield United mot Newcastle. 8-0, torskade vi med 8-0. Jag släppte in 8 mål. 7 mål. Observera allting från målvaktspositionen. Jag kan se allt. Jag hade en mittback. Han sitter mitt emot mig. Kassamma bilda. 7 av 8 mål var hans fel. Nej. Han var hemsk. Alltså när jag säger hemsk, horribel. Horrific, bro. Alltså, vadå? Vet ni vad jag har märkt? Vet ni vad jag märkt under den här korpen-säsongen och podden och allting vi pratar? Baran, han gillar att ta uppdrag som ingen kommer kunna säga emot sen. Fattar du? Han gillar att, du vet, jag kan vara målvakt. Fattar du? Vänta. Han gillar att vara den här, jag kan vara målvakt. Som nu, han kan sitta här och säga, han var Bush. Alltså, fattar du vad jag menar? För ingen kommer alltså kunna säga något. Men målvakt, fan bryr sig korpen-målvakt, fattar du? Innan du har varit... Jag har spelat mittfältet, han var bakom mig. Jag har sett allt. Jag ser hur dålig Antoni är. Han jobbar aldrig hem, han gör aldrig här. Men, vi torskar alltid 13-3, 14-5 och så vidare och så vidare. Jag satt där och tänkte, vart har han fått kohones ifrån? Han la ett statement precis. Sen såg jag ovanför hans läpp, han har odlat mustaschen ett tag. Det är moppe-muschen som talar. Lyssna, vad sa jag i halvlek? Vad sa jag i halvlek? Vem vill stå? Ja, det gjorde du. Vem sa jag? Ingen vill stå. Ingen vill stå. Jag ställde upp för laget. Men den där moppen muschen var tillbaka. Kolla nu. Han sparar till hänglåset. Kolla. Det här är varför Mojtaba måste sluta. Jag har sagt honom 40 gånger fade. Vadå, fejda muschen? Bara allmänt klippa mig, bror. Aha, jag tror du menar fejda muschen. Nej. Moj, bror, du kan inte låta få gå in i mig så här. Alltså, moppen muschen, han fick kohones. Walla, kolla nu. Mannen, kolla nu direkt efter det här. Kommer skicka ett meddelande till Moj. Ey, Moj, bror. Fejdemon, Berry. Vi har satt 100 gånger nu. Inget avsnitt kom. Men bollgeniet släpptes. Finalen släpptes förra måndagen blir det. Vi har inte pratat om det här på bordet än. Burva vann. Vår sida vann. Din sida vann, kan man säga. Får jag bara säga? Vår sida vann. Jag var Team Africa. Men skitsamma. Du gör allt det här. Walla. Tyvärr, Walla, jag kan inte. Jag var Team Africa. Är det för att ni blev deporterade? 70 stycken av er blev sanningen, deporterade? Sanningen, nej. Jag var Team Africa, Walla. Men ska du låta mig hand chill här? Du kan få den, Jani. Ja, tack, bro. Men jag var Team Africa, Walla. Team Moops, Walla. Men, alltså, bro, skön grabb. Fusk. Han vann. Försent, bror. Men jag sa det till honom. Jag bara, bror.
Må bästa man vinna, men jag är team upp. Alltså, du är officiell team Afrika. Vet du varför? Jag ville bara han skulle vinna, alla. Okej. Okay. Varför kollar du mig där? Han trodde jag skulle säga något crazy. Bro, jag vet inte svar. Han förlorade. Han förlorade. Så. Han kom till finalen, alla. Men nej, bortsett från det. Det var i alla fall en underbar tävling. Och mera tävlingar och sånt förhoppningsvis kommer komma snart. Så håll utkik på våra sociala medier. Yes. Glöm inte att följa oss på Instagram. Det är där vi lägger upp allting. Kommande saker som kommer och så. TikTok, massa shorts och sånt. Och glöm inte snälla att prenumerera. Like alla de här grejerna. Men grabbar, det vi ska göra idag. Vi ska göra en Champions League-draft. Reglerna är simpla. De enda lagen från det här årets Champions League. Det är de lagen man får välja på. Sen max två spelare per lag. Max två spelare per lag. Inget annat. Och sen går vi runt som vanligt, inga konstigheter. Sen där hemma ni ska få rösta sen på vår Instagram vilken elva som var bäst, så gå in och kolla där. Vill också säga att... Jag har vunnit alla drafts. Aha, nej, det var inte du. Inte alls. Nej, för Josef har vunnit den. Aha, riggade draften. Kolla, så det är riggat! Exakt, det är riggat när han... Voilà. Och du måste sluta med att den du inte tror ska vinna... Messi tydligen, Argentina är tydligen det är riggat. Nej, nämn inte hans namn i den här podden, han är irrelevant. Ingen pratar om MLS 2023, han är irrelevant. Han är goat, bre. Försökte du inte rigga den? På Koranen, nej. Vänta, vad menar du? Walla, jag sa till min brorsa. Jag sa till min... Det enda personen jag sa lika, jag bara, brorsan, lika den. Min brorsa. Och hur många konton? Ja, exakt. Tre konton, walla, tre konton. Alla andra jag följer inte. Nej, bortsett från det. Låt oss starta, grabbar. Kachi boom. Och där hemma, snälla, var med och kör. Tänk att ni sitter här och ni får välja efter någon av de här två. Skriv i kommentarerna. Det är flera som har gjort så här flera avsnitt. Ja, yes, och det är grymma lag du får till. Ska inte ljuga. För att vi ska ha en chans att vinna nu. Jag ska möta honom på klunds. Vad ska jag ta på min skall? Vänta, vadå? Vi får en chans. Nej, kicka. Är ni lag, eller? Nej, men om jag får börja, han är tvåa. Exakt. Alltså. Han sänker sina chanser att vinna. Nej, jag kommer ta sten oavsett. Okay. Det där är så... Ja, ah, det är skitsamma. Jag vet vad jag ska göra. Kachi, boom. Yes. Bro, du vet, du gör så varje gång. Jag vet, man, vet, man har läst det. Du vet vad roligt är. Exakt när jag sa det. Jag tänkte, jag gjorde det här varje gång. Ska jag ta sax nu? Jag var så nära på att göra det. Hej, det spelar ingen roll. Jag kommer att vinna. Han får ändå tvåan ju. Jag ska, och jag väljer som sagt. Världens absolut bästa spelare, oavsett form. Kylian Mbappé. Tyvärr, spelar han i PSG. Snart hos oss. Men Kylian! Mbappé! Han som har lurat. Och du spelar han, vart spelar han? Jag spelar honom tillfället, för tillfället som striker. Ja, man får göra sådär. Ja, men Mbappé är en spelare som... Jag vill inte ha Vinny som högerback, för han kan inte spela där. Men Mbappé har två... Du kommer inte innanför Vinny, guys. Jag skriver ner honom här. Ja, varsågod. Hajdajdajt. Högerytter. Jag väljer... Mohamed Salah. Ja, ni vill inte se. Vet du vad? Jag visste att det skulle komma. Alltså, jag väntade bara. Ja, Bo! Lyssna. Vet du väl honom? Nej, vet du varför? Nej, tyvärr inte. Åh, ej, kult! Bror. Jag kör om. Nej, tisdag och onsdag är älskattad ändå. Jag vill ha mittback. Alltid gillar torsdagar mer. Jag vill ha mittback, jag vill ha Van Dijk. Ej, du vet, jag laddar den där, du vet va? Jag laddar den. Vet du vad som är crazy? Du får prata på torsdagar. Du får prata på torsdagar. Jag fick inte ens inbjudet. Jag fick inte ens komma till på. Men helt ärligt. Högback Trent. Får jag säga vad som är crazy? Vänta! Nej, jag ska säga vad som är crazy. Om vi hade gjort den här podden 2016, 17, 18, 19, 21, 22. Vi hade inte kunnat ta Tottenham eller Arsenal-spelare. Du är på tusen lag. Vi hade inte kunnat ta någon. Men det är inte 2021, 22. Och bro, vet du vad grejen är? Jag gillar personligen. Jag gillar torsdag mer än tisdag och onsdag. Okay. Vad gillar ni? Have fun. Det är nära Jum'a. Okej, okay, men okej. Okay, jag är SD. Och jag väljer Erling Braut. Erling Braut. Halland, inga konstigheter. Då måste jag ta... Jag tar världens bästa vänsterytter, Vinicius. Enkelt. Världens bästa är inte. Jag håller med. Enkelt alltså. Klappat. Sen jag vet vad han kommer ta. Men vi alla vet. Ah, han är i alla fall bättre än Saka. Ja, jag tänkte ta Vinny. Walla. Walla, de sitter inte ens på samma bord. Ja, men det är folk inte ens samma rum. Vem säger? Folk säger han är världsklass. Vem? Ja, folk säger PS Party, bror. De bara, walla, han är världsklass. Jag vet inte vad han pratar om. Ah. I alla fall. Vinny, han var min första. Ska jag lie. Men som tia... Kane, du pratar om att världens bästa spelare. Jag tycker det här måste vara världens bästa spelare just nu, grabbar. Vann player of the month i La Liga, augusti. Grabbar, som tia. Han ska vara kapten också. Jude Bellingham.
Hur kopplar du det till? Ingen får säga någonting ont. Kolla, han och han kopplar ut fan! Är det Bellingham? Det här är inte dates. Bro, han bara, det här är, vet du vad det är? Empanadas. Jag sa Bellingham. Okej. Det är bra lösning. Du har en till. Jag har en till, det stämmer. Vad fan, cool. Och vet du vad, grabbar? Jag skallar det simpelt. Ta Royce, bra. Ha? Nej, nej. Bredvid Jude Bellingham. Eller lite bredvid honom, ska jag göra så här. Högerback, enkelt. Jag väljer, nej, vänsterback, enkelt. Theo Hernandez. Så vänsterback. Vad sa du? Jag ritar den. Theo Hernandez. Jag väljer, låt mig se alla lag på det. Jaha, wow, grattis Arsenal är med. Jag hade glömt bort det där. Grattis Arsenal på det. That's crazy. Det var ett tag sedan. Vem ska du välja där? Saka, eller? Saka som högerytter. Aldrig tycker, i tycker du på riktigt han är bra? Han får inte bli vald i vår draft. Kolla, jag vill söka mig. Vinicius fyller år. Han ska bjuda hem tre yttrar. Vilka bjuder han hem? Det här är en kuggfråga. Hästen fredag. Är det en gåta eller vad? Jag vet inte, bror. Nej, det. Får vi se alla lag bara, Anthony? Eller alltså, tänker du också? Får vi se alla lag? Grupperna är alltså. Ja, exakt. Grupperna här. Ja, ni måste komma ihåg. Vad är det här för något? Ja, men sluta! Målvakt. Världens bästa Courtois. Alltså folk har sett mitt gamla lag. Voilà, de börjar catcha mig. Jag tänkte låt Real-spelarna gå över. Voilà. Yes. Tyvärr. Jag vill också ha honom, så jag skulle inte ljuga. Men grejen är, jag vet, min målvakt kommer aldrig bli vald i alla fall. Men jag har den bästa nu. Omöjligt. Jag har den bästa i två positioner. Ja, jag ska inte ljuga. När det kommer till målvakt, ganska... Banana, eller? Hey, man. Oh my god. Wallah, har vi pratat hur dålig han är, eller? Har vi pratat om hur dålig han är? Onana! Wallah, han är sämst. Alltså, han är katastrof. När jag såg den här Brighton-matchen, lyssna. När jag såg den här Brighton-matchen mot United, då insåg jag att Jason Steele är 10 gånger bättre än Onana med fötterna. Jason Steele? Jason Steele i Brighton är bättre på fötterna än vad Onana är. Så hur kan du rata honom när Jason Steele är bättre än honom? Bro, Vicario är bättre än honom. Var det Jason Steele dålig, eller? Nej, men Onana är inte så bra. Nej, men Jason Steele, det är nobody. Jag har aldrig sagt att alltså, Onana är wow, alltså sådär heller. Fast jag, alltså, har du, ju varit... Nej. Du sa att han var wow. Jag såg att han var wow i Inter. Och då, han började bolla i United sen, han började rälla sig. Och då det blev fel bara. Intercity. Det blev pannkaka. Intercity-finalen, bro, han var skits. Ja, fattar. Och inte, innan det också. Well, vi måste välja innan det. Bro, vi såg inte. Nej, grabbar, det kommer ett långt avsnitt, grabbar. Vi måste komma i de här lagen. Högrytter. 1 hour later. Ja, får väl ta Cam KDB, bro. Okej. Okay, du hade rätt med... Har du haft rätt än så länge med din butik? Alltså, är det... Du hade... Vad var det du sa innan? Du sa någonting om att KDB... Och sen var någon som snackade om det också. Våra Premier League predictions, jag sa Kevin De Bruyne är över, han kommer att bli skadad, långtidsskadad, och det kommer att fortsätta så, och han kommer aldrig kunna återhämta sig från den skadan. Tycker du? Eller match 1. Match 1, en vecka efter jag sa det, han blev skadad. Han kommer inte komma tillbaka igen, hans prime är över. Du tror det? Ja, jag tror det kommer gå för, det går inte längre. Han är gammal också, det är svårt att återhämta sig från den skadan. Hur gammal är han, 33 eller vad? Han är något sånt. Alltså, jag såg en rynka häromdagen. Jag tänker, wow. Bro, det är för mycket klass hos honom för att han ska... Alltså, sen skador, absolut, det är jobbigt. Jag tror, men... Han kommer bli skadad igen. Han kommer komma tillbaka en månad, bala, sen skadad igen. Nej, jag tror han är över. Jag hade Mbappé, eller hur? Som striker. Ja, jag flyttar honom till vänsterkanten. Du vet att när Mbappé... Oj, Mbappé. När Mbappé springer, löper på kanten, då brukar en striker, som är väldigt känd för att droppa ner och bli typ en sexa, och slå jävligt långa och fina och vackra bollar på rätt plats. Jag vet vem det är. Hammarkullen. Same Kane main. Jag vill ha Kane som striker. HK. Han droppar ner. Han är striker. Han droppar ner. Mbappé löper. Och han slår. Samma bild är över. Sen vill jag ha... Jag vill bara meddela att jag redan har vunnit. sen vill jag ha... nu var det svårt. Kör höger ytter. Gör det komplett, yani, din front wing. Det är det jag känner också. Det måste... Jag bara se, bro. Men vilka finns det? Jag kan ge dig tips. Det finns Saka. Ja. Jag vill ha Kvara. Kvaradona. Som höger ytter. Mbappé som höger. Okej, den kan jag köpa. Okay. Kvara som vänster. Den kan jag köpa. Tänk dig, de två på kanterna. Du sänker alltså lite av hans vika in. Mbappé? Han sänker ingenting på höger. Mbappé kan spela vart som helst. Oh my god, då har du sett honom. Wallah, han är bättre på vänsterkanten än höger. Ja, men höger, han är inte... Han är inte som Rashford, försvinner helt och hållet på högerkanten. Oh my god. Kvara har varit lite osynlig den här säsongen ändå. Han kommer.
Hey, på tal om Kvara och Napoli. Och Chimen, vad har du sett där? Ja, jag har sett. Voilà. Crazy. Idag har han inte tagit en sällning. Han har hälsat på spelarna. Han är på team manager. Då har han beef med alla. Jag vet inte. Han gick förbi dem. Men har han beef med lirarna? Nej, jag tror han är bara arg. Nej, det är helt rätt, bre. Va? Såg du vad de la på TikTok? De lallar med honom när han missar straffen. Lallar med honom, bro. Men bro, de är kända för att lalla på TikTok. Nej, man, nej, där, jag tar inte det där. Det är det också. Mamma, jag sitter på någon. Vadå, de kända? Men det handlar inte om straffen också. Det var den här också grejen när han var så här, när han sa typ såhär, I'm a coconut, eller vad det var. Det var någonting, har du sett den? Åh, du har inte sett? Det är därför du surar såhär. Ja, nej, det är en till också. Bro, det är två. Åh, oh, du har inte sett. Det är därför han gaggar sig där, bre. Ajt, då är du klar. Jalla, är jag eller? Det är du. Högerytter. Jag väljer Saka. Svär? Ey, efter all den här skiten du har gett honom. Han driver, bror. Aha. Svär på din mamma du skrev Saka. Ah, valla, hey, jag håller på att ändra om här. Ey, ni som trodde på riktigt jag skulle välja Saka. Valla, vet du vad? Vet du vad? Valla, jag är trött på det här skitsnacket. På Gud, Saka, okej. Okay. Han är inte som folk säger. Han är inte bättre än Salah. Men valla, han är klass. Högre. Valla, han är klass. Nej, han är inte på Gud, han är klass. Nej, han är klass. På Gud, han är. Valla, är han bush? Valla, nej, han är inte klass. Okej, okay, vänta. Är han topp 5 högre ytter? Du ser så här, alltså klass, han är wow. IPL? Nej. Vadå IPL? Topp vadå, höger eller yttrar? Börja med högre ytter. Han är topp 5 bästa högre ytter i IPL. Nej. Han är inte med där. Han är inte med i topp 5. Det är ingen bra ytter. Okej, okay. Vilka högre yttrar? Det är ingen bra ytter. Okej, okay, vilka? Kan du ge mig 5? Varför vill du skära ner? Vill du ha 5? Vill du skära ner och sen säga högre ytter för du var snäll mot honom? Jag sa ju högre ytter. Men nej, bror. För folk säger värsla, värslas. Bror, vad är Salah? Bro, det är det jag säger. Vad är Salah? Salah är bäst i sin position i världen och han har varit i flera år. Värslas, yani. Eller hur? Saka började göra poäng förra året, bror. Innan dess han gjorde 7 mål, 6 assist, yani. Det var förra året, yani, förra säsongen, då han gjorde 14 mål, 10 assist, något sånt där. Ja, förra säsongen, eller hur? Ja, 9 assist. Ja, det var då han började göra poäng. Han började lira boll nyss, yani. Folk säger värslas. Så du säger till mig, Sala och Saka är i de går i samma klassrum igen. Bro, innan jag började prata, eller? Det var exakt det jag sa. Han är inte på Salas nivå. Ja. Jag ser ju till dig. Nej, vadå, bro? Det var det han sa. Du var i partiet way back. Du sa Saka i världsklass. Jag snackade om det han sa. Han sa. Vi får se om han väljer honom. Om han är så bra. Amen. Vi behöver i alla fall ditt pick. Det var vänta, tog bara han sin högerytter? Högerytter, jag väljer Leroy Insane. Leroy Insane. Han är lite pussyboy, du vet vad. Han bara klagar på sina lagkamrater när han inte får bollen. Och whinar. Sådana här spelare gillar inte. Helt rätt av sitt och skeppa honom åt helvete. Du vet när... alltså, jag gillar inte primadonnor. Ja, det vet vi. Bara en. Bara en. Nej, bara en. Jag gillar bara en. Den som är goat. Alla andra primadonnor, ni kan inte leva upp till fotbollen för att vara primadonnor. Vänta, så är det goat? Så är det goat? Messi inte ens en primadonna. Nej, Messi är irrelevant. Hej, är du vaken 03:00 och kollar på MLS? Ja, jag kollar. Lyssna på det här. Är du vaken 05:30 och kollar på MLS? Han är inte irrelevant. Tack. Vem vann VM? Det är Ronaldo aldrig kunnat vinna och kommer aldrig någonsin vinna. Det är jävligt svårt att vinna ett riggat VM. Riggat VM? Om en FIFA-president sitter innan VM och säger att det saknas bara en sak i fotbollen och det är Messi ska vinna VM. Då är det pussy och grejer. Grabbar, det här är... Vi har pratat om en Messi Ronaldo avsnitt. Vi måste göra den och jag tror det här kommer mycket snack där. Vi måste rulla vidare. Vi kommer inte in med annars. Vi är på Koro fortfarande. Han måste Sanja. Ja, är det jag? Sanja och då är Ahmed. Ey, vet du vad det värsta är? Tog den på vänster ytter. Jag trodde du drev. Ey, ditt lag har redan förlorat. Jävlar, bre. När du känner för att komma till mig. Vänster ytter, eller? Ja. Va? Jag frågar dig. Sanja, bror. Han är höger, bror. Han är höger. Vänster ytter, han har spelat 100 gånger också. Ja, han har spelat vänster. Bayern München, bror. Ja, han har, det är sant. Därför frågar vänster ytter. Även i vetter City han spelade vänster ytter. Bror, du lär bara på höger, lägga. Så det är okej. Bro, han är mer av en vänster ytter än vad han är höger. Va? Inte i Bayern München, bror. I City han var bara vänster ytter. Vart vill du spela honom i alla fall? Höger. Höger, okej. Jalla, Andiamo. Jag vill bara säga, när Bayern värvade Kane, Domain slog Sane. Jag gillar den där. Ey. Ska jag tjuga? Mané. Minns du inte? Ja, du vill ha Mané? Nej. Men du kan inte ta honom. Minns du inte? Är du med? Minns du inte när Main Gahsain? Ja. Okej, skitsamma. Skitsamma. Ajde. Döda mitt huvud. Jag har tagit en målvakt och en vänsterytter. Vänsterytter. Ja. Och också vill säga, du är klar med Real Madrid. Du får inte ta med Real Madrid. Nej, jag är klar med det. Yes. Tänk. Jag vill ha världens näst bästa högerback. Va? Kyle Walker. Jag gillar det där. För att du kunde inte ta Carvajal. Jag kunde inte. What the hell?
Nej. Men var det det du menar, eller? Han kunde inte ta Trent. Vet du varför? Okej. För han är inte lilla sel, eller? För han är närmare Jum'an. Bro, jag vet inte, men du kan göra en torsdags draft själv sen. Enjoy, bro. Välj Euroleague-lirare. Ey, lyssna. Alla de här, Man U, Arsenal, alla de här. Du kan välja Häcken också. Vi ses torsdagar. Alltså, då kommer alla komma till. No cap. Ni lirar samma kupp som Häcken, bro. Ja, fattar du? Fitt du miserable, det är miserable, bro. Miserable. Anthony. Yes, det är jag. Jag ska fortsätta i backlinjen lite. Jag ska ta min första City-spelare, Rubén Dias. Inga konstigheter. Behövs. Sen, som ST, bara för att jag ska få honom så att jag får det klart. Kane är tagen. Den där som jag känner är nummer två. Mm. Det måste vara typ Lewandowski. Alltså. Nej, det finns en till. Vadå? Han är Napoli, eller? Det finns honom. Nej, han får man... Han är gråt. Fällen, skippa honom. Gråtpällen, skippa honom. Jag ska ej laja så skönt lagen så länge. Men jag behöver få in lite mer rull. Jag kände just nu det är knappt rull här inne. Än fast jag har ganska många rullyrare. Högerytter. För det här, det finns det många högerytrar. Min grabb. Walla, den här shunon är fusk. Så jag behöver inte förklara. Takefusa Kubo, ge mig honom. Är du seriös? Ja, walla. På riktigt du ska honom? Ja, ge mig. Du vet, jag var ganska nöjd över ditt lag ett tag. Jag bara, han kan bygga på någonting. Nej, ge mig honom. Han på grund av att allt. Fast bror, Kubo. Aha. Okej, vet du vad? Det är inte jag, bro. Det är bara bättre för oss. Jag klagar inte. Vad är det ens? Vem fan är det här? Högerytt, Real Sociedad, bror. Kubo, bror. Nej, men sluta, bror. Walla, jag hör inte vad jag sa. Tacka, heter han inte? Tacka, Fusha, eller? Tacka, bror. Ja, det är Tacka, man brukar säga. Ej, han är Fus. Ja, han är Balur. Han är Balur. Jag tänkte på någon afrikan, bror. Nej, vänta. Hur många högerytrar är bättre än honom? Tacka, Fusha lät som någon afrikan, bror. Han är bättre än Sala. Jag bara, Sala. Han är bättre än Saka, i alla fall. Bra att du rättar dig själv. Han är inte bättre än Sala. Han är bättre än Saka, visst? Ja, tack. Han är med swag. Walla, han har så mycket flärd i hans spel. Alltså. Saka är inte flärd. Ja, han har mycket, mycket, mycket flärd i sin spel. I sitt spel. Ja, det han. I alla fall, Koro. Fjärde pick. Jag går väl på... One hour later. Vänster ytra. 2000 years later. Osman Dembouze. Alltså, om han ens lyckas spela några matcher i den där CL-runnen. Skit i, bro. Du vet i medien att han är skön på boll. Ja, voilà, vänta, så om jag kan förstå det här. Låt mig bara förstå det här rätt. Du vill ha Sané på höger ytter och den billiga vänster ytter. Ja. Right? Vad? Nej, jag tycker bara... Vad spelar för roll, bro? Okej, in-game jag kan byta. Vad spelar för roll? Ja, nej, bara fråga, bro. Det är två yttrar på varsin kant. Absolut. Men jag tänkte kanske... Ja, det spelar roll ändå. Ja, det gör det. Spelar roll ändå. Okay. Bro, vad gör du? Det finns aldrig... Vad gör han, Jani? Vadå, bror? Du kan inte ta två höger ytter och säga i matchen jag byter bara dem, va? Okej, men Jani, bror. En, han vet ens vilken fot han är, den här shunon. Han vet ens. En, han kan åtminstone... Han vet, Jani, jag kan skära in. Och jag vet fotan. Han vet. Säg så. Den andra vet inte ens. Du vill bara ha Sané för skära in. Sen du vill bara ha den, för han är fusk också. Bara för att vara jobbig på matchen. Ja, okej. Han kommer missa lite, men han är bra. Foul, men ej. Det var det. Jag väljer som mitt back Josko Gvardiol. Asså. Var det inte du som sa att du ser inget i honom? Walla, seriöst. Du sa det. Det. Han bara, ej Gvardiol, jag ser ingenting i honom. Han är bush. Något sånt. Kolla, jag testade er. Jag tar bort honom. Nej! Men ej, du ratar inte honom, men du tar honom, va? Jag ratar honom. Så crazy. Jag ska inte lägga handen på kronan. Jag kommer inte på någon mitt apporjan. Det är mitt backa. Du tog. Visst? Han har tagit Gvardiol. Ja, det finns inte så många City. Jag måste få in City. Två City i alla fall. Jag tar Kamavinga. Vänsterback. Kamavinga som vänsterback. Gamao. Och jag reserverar min defensiv än så länge. Men jag har honom för att han är jävligt bra vänsterback. Det såg vi förra året. Right. Då så. Koro, än så länge KDB. Sané, högerytter, striker, Haaland och vänsterytter Dembélé. Mittfältet, backlinje behöver lite kärlek. Vad ska du ge dem? Bror, helt ärligt. Och du får inte ta spelare från City också. Du har tagit Haaland och KDB till exempel. Exakt. Jag ser lagen igen, bror. KDB, Sané. Nej, jag ser lagen igen. Vilka lag finns det? Du har tagit något. Eller du har Bayern München kvar. Du har tagit United, Real Madrid. Napoli. Arsenal, Sevilla. Alltså, sen, du finns ju PSV, de här också. Men du har tagit Inter. Alltså, Atletico Madrid. Barça. Newcastle. Jag ska vara ärlig. Nej, det börjar bli timer snart alltså. Ja, det är den va? Ja, det tar mycket tid på det. Sanningen, timer. Bro, alla ska väl, bro. Högerbacken tar bara Trippy Red. Fan! Trippy högerback? Jag trodde ingen tänkte på honom. Men det finns ett till högerback som ni kan klippa. Emil Kraft.
Jag det. Nej. Emil, vem? Jag har redan min A. Jag tar bara en striker. Jag har min front three han klar. Han bara Emil i Lundberg. Vet vem det är? Ja, han bor här typ. Han bor här. Hey boys. Yes. Det är ont om tid. Ge mig där uppe ST. Högt rated på FIFA tror jag. Alexander. Wow. Isaac. Tack. Fint. Jag sagt det grabbar. Han lirar med, alltså bror, swag. Swag. Såg du senaste målet eller? Han bara... Han tycker inte om det du säger, varför? Bror, han är baller bror. Walla han är baller. Walla han är baller. Walla han är... Jag sa till er grabbar, kolla han kommer få den här shunon och se som Thierry. Kolla bara grabbar. Mål, 8-0 bror. Jag har aldrig sett Thierry snitta 60 minuter per match. Ja men kolla, Scott finns en mål bror, jag ber dig. Han är crazy. Är han bättre än Osimhen? Osimhen? Jag tar hela Alexander Isak. Ja. Men du gillar inte Crybabies? Nej, nej, men jag gillar inte Alexander Isak före Crybabies. Bro, Alexander Isak är klass. Walla. Jag frågar, är han bättre än Osimhen? Oh. Kolla i kameran och svara. Vad är Osimhen? Är det en bil? Är Alexander Isak bättre än Osimhen? Jag valde Isak över Osimhen av en anledning. Så du menar på riktigt att Alexander Isak är en bättre fotbollsspelare än Osimhen? Oh. I mitt lag, ja. Gillar du coconut, eller? Intressant. Coconut. Grabbar, jag har skrivit upp mina spelare, du kan se redan. Du pratade om sexa. Han skrev han bara, bro, kan du tipsa mig om spel? Nej, absolut inte. Du pratade om att du sparade din defensiva, så jag var lite osäker på vem han skulle ta. Så jag kände att jag var tvungen att säkra min. Som är hans egentligen? Det vet jag inte. Men det vet jag inte. Jo, ta den. Ja, han fyller sig den här. Vänta, om jag tänker efter nu. Bluetooth här. Men du har redan skrivit dem. Jag kan inte byta dem då. Ja, nej, jag kommer skriva. Nej, här är mina spelare. Ah, okay, sure. Som sexa, sista City-spelaren. Det blir Rodri som var sexa. Vart det jag sa? Walla Bluetooth här! Var han slutar eller? Jag vill säkra min sexa. Det är han sexa i mig! Nej! Det är bara han sexa i mig. Ey, därifrån mannen! Jag glömde helt och hållet bort honom. Jag hade honom i min förra draft. Tyvärr bror. Det var fult av dig. Hur är det fult? För det är bara han spelare. Vadå det är bara han spelare? Det är världens bästa sexa. Bror jag kommer inte ta... Inte enligt Zinchenko dock. Ey, Zinchenko sa att Thomas Partey är den bästa. Har du sett han sett? Har du sett den videon? Zinchenko. Han som säger, oh, I think about Saliba. Wow, world class. He's like, you know, Rolls Royce. Kick out from, mannen! Så han bara, Ferdinand, han bara, what you mean by that? Han bara, so clean, sharp, left foot, wow, amazing. Taggar du och Modric, kick out from, mannen! Vad gör hon, bre? Grejen är, nyss, vad hände med det där? Mudrik, det var din... Så... Inte var Mudrik, Zinchenko också. Va? Det var din grabb. Zinch. Jag driver bror, Walla, han är skön. Men han är bara ran. Han är helt fel. För att jag ska... Kolla nu, grabbar. Ni måste tänka ett steg längre. Jag vill se det innan jag säger det namnet, okej? Okay? Mm. Tänk er de bästa vänsterytrarna i världen. Mm. Den enda vänsterytten som kan skaka honom, det är Vinny. Ingen annan vänsterytter kan skaka den här spelaren. Martinelli, eller? Högerback. Och jag har honom, så jag kommer skaka... Jaha, exakt. Så du är den som kan skaka mig. Högerback, Wan-Bissaka, grabbar. Och jag vill att ni tänker just på PSG-matchen. Kommer ni ihåg nära? Men bra, han kan bara försvara, det är det som är grejen. Men det är allt jag behöver från honom. Jag behöver inget annat. Ja. Jag behöver bara försvara från honom. För att Hernandez, vänsterback, han är den som trycker upp. Så det blir... Ja! Nej, jag hör honom. Han vet exakt vad jag pratar om. Och Wan-Bissaka är perfekt för det där också. Stanna bara hemma. Han kommer inte behöva offensiv. Gör. Walla hör allt det där. Man, yes, sir. Ni som kopplar vad man menar med. Alltså, högback, vänsterback. Tio Hernandez går upp. Wan-Bissaka. Då backlinjen flyttas in. Det blir trea. Högrytter kommer ner så det blir... Om ni förstår vad han pratar om och vad jag pratar om. Skriv hashtag trycka upp. Trycka upp. Hashtag trycka upp. För då jag vet, ni kan vägga i alla fall. Det var det. Ahmed. Courtois. Kyle Walker. Kubo, högrytter. Isak som striker och Vinny, vänsterrytter. Wow, vilket lag. Wow. Jag har mitt mittfält klart i huvudet och jag tror inte ni kommer ta någon av dem. Mm. Men det finns en risk att Baran kan tänka på honom, så jag måste klippa honom. Men jag vet inte. Jag tror redan att du tar. Jag tror inte. Jag tar CDM. The dog. He's got the dog in him. Kasse. Myro. Wow! Ah, du trodde jag skulle säga Amrabat, eller? Walla, ta honom, njut av honom. Walla, han är... Varför han så här? Han har varit hemsk. Han var nyss... Nej, det handlar inte om... Du kan inte säga han är i år. Men vad handlar om 2015, eller? Nej, det handlar om hur han är som spelare, bro. Bara för Man U skakiga. Han är fortfarande klass. Nej, han har varit den skakigaste i Man U. Varför han inte lirar i Real? Vem? Förra året jag sa att han var fusk.
Nej. Han håller inte, bror. Walla, han håller. Det här är åldern har klickat in. Casemiro är krass, bror. Åldern har klickat, du vet. Hajlan är åldern. Och Walla, jag ska inte ljuga vad ni säger. Att det enda jag tänker på är Rodri. Ja, det var som att någon sparkade mig i min lunga och fyllde den med vatten och dränkte mig inombords. Handen på koronan, jag gick under. Jag tänkte bara här, hur ska jag fucking lösa det här? Hur ska jag lösa det här? Hur ska du lösa det här? Kolla bara min nästa pick. Jag ska Guardiol! Jag ska dyga. Vad fan var Guardiol för något, bror? Åh gud, jag vill inte ta honom! Ey, bredvid Guardiol, det kan man vinga! Oh my god! Ur position! Inte ens, yani, Bernardo Silva ur position, yani. Det är... Ey, vet du vad? Kan man vinga i Bravesco? Han är... Nej, han är... Walla, han är... Nej, han håller verkligen. Alltid bara skutt, man. Guardiol, han är bush. Jag chokade, jag sa bara... Jalla, kör, kuro. Walla, vi kan ta KDB, Lewis. Trippier, KDB, Sané. Där uppe, det är klart. Du har KDB i mitten. Och du har Trippier högerback. Allt annat behöver kärlek. Okej, allt annat behöver kärlek, ja. I Merien. Jag vet inte ens välja den här shunon. Men det är bara han jag vill ha. Fattar du? Ja, jag väljer Martin Ødegaard. Men yani, jag vill inte ens ha shunon sådär. Varför? Walla. Bro, walla, han är världsklass. Nej, jag skiter. Nej, ej, lugn. Han är inte världsklass. Han är inte walla, världsklass. Walla, grabbar. Walla, han är inte världsklass. För nu, vi är snälla mot folk bara. Säg tre världsklass, Cam. I dagens fotboll, i dagens fotboll. Men vadå dagens fotboll? Jag menar bara fotboll allmänt bara. Okay. Vi måste koppla nivån. Alltså nivån är ju den där shunon. Han är den där shunon. Han är him. KDB Kaká Zidane. Kicka ifrån, man. Vänta, varför gör du så? Men skit i. Ja, Mare. Jag valde Mare. Vem? Mare. Aha. Martin Ødegaard, exakt. Ahmed. Nej, det är bara. Det är väl... Wow. Hey. Du sparkade mig eller? I min lunga. Vänta. Han ville direkt gå till honom. Så han kunde välja dina lirare. Ja, det är den där mustaschen. Vänta. Imorgon jag ska hämta rakmaskin till jobbet. Jag ska raka den. Vem är rakmaskin? Bara en nagelsax. Du menar jag? Walla, man sa moppemuschen behöver bara en nagelsax. Sådär. Walla, moj. Ey. Ey, moj. Kolla, bror. Ey, moj. Ey, bror, lomma kaj. Folk får blöda i studion, moj. Du ser, bror. Zatutmusche, man. Är det pinsettmusche? Du hörde det, moj, va? Är det pinsettmusche? Ja, det kanske är nagelsakt pinsettmusche. Nej, det är det man. Du vet när du tar bort ögonbrynet. Du vet när du gör med tråd. Ja, hålla. Det räcker gott och väl. Ännu du behöver inte ens byta tråd. En tråd, de går sönder ibland. Jag tror en räcker innan de går sönder. Eller han lägger mycket vatten så där, så han gör sig med en tandborst. Ey, är det för att jag har bäst lag? Det är så här mycket tryck. Ey, bara med mig, bror. Bara inte skapa en spelare idag. Jo, Rodri, du har koll på. Ja, sanningen. Nej, varför inte det så? Jag vill Tchouameni. Han är inte bättre än Casemiro. Wallan är bättre än Casemiro. Nej. Idag. Casemiro är bättre än Deckers. Ja. Oh my god! Vet du vad jag märker? Jag har svarat på era frågor för snabbt. Jag har inte ens själv tänkt efter så här, ey, vad tycker jag egentligen? Och jag har bara svarat Delhi. Guardiol hatar jag. Han är inte värd en krona. Walla. Och walla, deklarerar sig bättre än Tchouameni. Åh, walla. Men nu du har valt. Men nu har, alltså på gud, kolla mannen, vad är det för draft, mannen? Wow. Min lista ligger i min lur. Ingen har luren. Får jag byta? Nej. Får jag byta Guardiol i alla fall? Nej, walla dig. Walla dig. Guardiol? Okay, hur ska jag rädda den här backlinjen? Vet du det värsta med Guardiol, bro? Jag glömde helt Deckard. Det värsta med Guardiol, du har låst dig själv med City. Du kan inte stå med City på grund av Guardiol. Eller du kan ta en till, förlåt. Jag tar Ederson. Walla, det går så långt i det. Ratar du verkligen honom sådär? Bro, säg inte målvakts namn nu, för jag kommer få ångest. Jag har säkert glömt någon fusk. Ja, du har. Ja, säkert, jag pannar inte tänka på dem. Mammas död, jag tänkte jag ska... På gud när du sa Edson, jag bara okej, okay, jag kommer ta Alisson. På gud jag tänkte, och nu kom på den och spelade till. Och det var inte ens sådär, jag försökte hämta den där. Det var inte så att jag försökte hämta den, det var bara att det var på riktigt. Ey, när du kollade ner, han koll på mig, han bara... Han gillade den där, va? Han bara, ey, kolla, Jani, kolla. Mare, eller hur? Så jag har Mare, KD, Haaland, Insane. Vem har jag på? Han trodde det är Gröna Lund, bro. Dembélé. Va? Dembélé. Ja, det är oss, okej. Jag är så här. Jag har inte valt en målis än, sanningen. Vilket är kashim grej, sanningen, helt ärligt. Kolla, man kommer ihåg ångest nu.
Jag kommer ta någon målvakt som... Nej, bror. Så jag, bror, alltså... Målisar. Bror, jag väljer bara is, bror, helt ärligt. Vem? Vi ser ju Thomas namn i Milan. Majnan. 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 Till Walla, han av alla. Walla, han, nej, han är duktig. Han är duktig, bror. Men är han bättre än Donnarumma? Ja, men Donnarumma, det är bara FIFA-son. Det är bara så här lång... Två målvakter som är, alltså så här... Jävligt bra, fattar du? Som är typ bra på samma sak. Jag kan, alltså det är såhär, för mig det är såhär, jag bryr mig inte som är bäst. Alltså jag kan inte se vem som är bäst. Alltså målet är såhär, bro, det är sista jag bryr mig om. Nej. Walla, utan Courtois. Ja. Nej, kolla. Utan Courtois, ni vinner aldrig den här Champions League. Kolla, det är skillnad på Courtois, sen två jämn, alltså, för nu ni pratar om, är Donnarumma bättre än han? Alltså, ah, så det är såhär, det här är proven, alltså... Jag vet inte, bro, jag kan inte se såna här grejer målvakter, bro, tyvärr. Men jag kan se att Courtois är världens bästa, absolut. Nu alla mossar som kollar, då kommer tycka, se på din mammas liv. Ja. Och nu, när du sa det där, jag tänkte, ej, på gud, jag sa sanningen. Bara för det, jag kommer börja kolla på alla målvakter nu. Och jag kommer rata dem. Så nästa avsnitt, vi rankar de 10 bästa målvakterna i världen. Nej, Ahmed. Min broder. Ris. Jag tar honom. Vem? Declan Rice. Med Casemiro. Och sen, ej, nästa pick. Alltså, den där triangeln jag har. Oh my god. Det kommer vara för bra. Hej. Jag... Du suckar för du vill ha honom, visst? Vem? Declan. Bro, jag backar inte Declan Rice där, alltså. Han är dälig därför. Walla. Han är chill, men... Han är inte chill. Nej, han är bra. Men han är det du som pratar, eller är det... Baran. Ärligt. Bara ärligt nu, i världen, kan man nämna, nej, är Declan Rice topp 3 CDMs i världen? Ja. Absolut. Enligt mig, ja. Va? För enligt mig... dig? Enligt många, ja, bror? Enligt många. Jag tänker, du har Rodri i Manchester City, han är bättre än Declan Rice. Ja, det är ganska såklart. I Premier League, jag hittar ingen annan i Premier League. Mm. Du kan köra argumentet av möjligtvis Choumani, men utöver det, det finns inte så många defensiva mittfältare som är bättre än Declan Rice. Frenkie de Jong är mycket bättre än honom. Frenkie de Jong räknas inte som en defensiv mittfältare. Och om du vill räkna hans defensiv som en defensiv, då är han Bush. Men nu du vill kolla hur bra är han defensiv. Ja. Du väljer sexa som sexa bara. Nej. Du kan inte välja, för du vill en sexa i ett system. Du vill en sexa som anpassad till ett system. Men om du ska välja ett lag som tyvärr måste försvara, då håller inte Frenkie de Jong som defensiv mittfältare. Alltså, du kan inte lägga, jag fattar 100% vad du menar. 100% I ett system, okej, Frenkie de Jong kan funka som en sexa. Men som ren defensiv mittfältare i ett lag som du inte vet ska hålla i... Du väljer Declan Rice som defensiv mittfältare. Alltså, eller Frenkie de Jong. Bro, Declan Rice platsar i alla lag i världen. Mm. Alltså, om vi är ärliga. Ja, han startar inte Real Madrid. Han startar inte i City. Han startar lätt i Real Madrid. Han startar inte i City. Inte Real Madrid. Declan Rice startar Real Madrid. Declan Rice startar inte Real Madrid. Jo. City är det enda vi kan prata om. Nej, han startar inte City. Wallah, han rör inte City. Ja, det är det jag menar. Det är det enda vi kan säga. Se något annat lag han inte rör. Va? Se ett annat lag. Jag bryr mig, men han rör inte City. Ja, jag håller med. Rör han Real Madrid? Nej. Vad ska han lira, bror? Han spelar över Tchouameni. Aldrig. Man är Kroos som sexa petar Tchouameni. Ska inte Declan Rice petar Tchouameni? Fast det där är Ancelotti, bror. Nej, det är en annan vibe. Du hade ilska. Ja, för jag, vet du vad, ska vara ärlig? Är det för att vi har så här många Champions League? Nej, Baran. Nej, Baran, vet du vad? Antoni eller Baran, ni Real fans, kolla in i kameran och säg det här. Är ni inte trötta på Carlo Ancelotti? Jo, 100%. Mm. Jag som inte hejar på Real, jag brann när han la Kroos där. Vet det jag såg igår? Roberto De Serbi, möjlig. Det är Xabi Alonso eller det Roberto De Serbi? Oh. Alltså, wow, vilka namn. Men ni vill ha De Serbi hellre än honom, visst? Walla, quintuple i Champions League vinner. Ja, det är det. Alltså, bollmässigt kan jag tänka dig. Bro, Ben Leverkusen dock spelar för fin boll. Xabi Alonso, nu har jag bara kollat mycket mer Leverkusen. Virts. Alltså, bro, det här. Nej, Tapsoba och, vad heter andra sjunger? Kuru. Ja, Kuru han heter. Inte ta. Han andra hög mitt backen. Tapsoba vänster mitt back. Nej, Tapsoba vänster mitt back. Sen den annan höger. Frimpong. Nej, Frimpong är wingback. Han är wingback. Men i alla fall, oavsett vad. Wow, vilket lag. Och jag tänkte, om man bara hade ett alltså, lag med större namn. Mm. Det är otroligt. Men så får vi se. Men Ancelotti, absolut på ett sätt. Kroos som sexa över Tchouameni. Alltså, mot Atletico Madrid på deras hemma plan. Utan striker. När ni såg laguppställningen, visste ni att det är torsk? Ja, nej. Alltså inte torsk sådär. Från början tänkte jag, han har testat något nytt.
Han brukar inte göra det. Bro, jag blev så här, va? Jo, men jag tänkte så här, oh, han kanske har hittat någonting. Jude Bellingham var längst fram och sån här grejer. Bro, det var absolut inte... Nej, det blev helvete. Nej, nej, du måste spela sex. Speciellt när Atletico Madrid spelar som de gör. Sen de har så här Griezmann som är alltid där. Bro, Kroos håller inte så. Fattar alltså, han är ett kattigt mål. Mm. Men som sexa, och ni har Tchouameni, alltså det är jobbigt. Hej, i alla fall, det är min tur. Mm. Och jag har vänsterytter och högerytter kvar. Och en CM. Du har torskat, och en mittback. Torskat. Vänsterytter är ganska skönt. Alltså, jag bara säger, jag har Wan-Bissaka som högerback. Ja, garva. Ja, testa garva. Testa. Ruben Dias, ena mittbacken. Theo Hernandez, vänsterback. Rodri. Klass. Som sexa. Varför förlängde du när du sa Rodri? Han är Man City. Roddy Rich. Som andra CM, säljer som tia han ska spela. Världens bästa tia just nu, Jude Bellingham. Och som ST, Lewandowski. Det jag ska göra nu. Har du bakt den? Ja, oh! Han tog Rodri för mig, jag tror han ska få en handshake. Sanningen. Men, det jag ska göra nu. Men Walla, jag bakt den. Ja, du måste, bro, du kan inte bakt den. Nej. Så, grabbar. Det jag ska göra nu, jag ska hålla det simpelt. Jag måste ta en målvakt. Jag ska göra det helt sjukt att ingen har valt honom. Men ingen har valt honom för att han är skadad, så ingen tänker på honom. Okay. Och då är jag även... Nej, jag är inte klar med Bayern. Men... Han som har varit skadad i 2 år. Han som har sina skoter och pangat sig själv. Ja, exakt. Neuer som målvakt. Och ni kan försöka komma med bars, men det kommer inte funka. Han är inte ens den bästa tyska målvakten. Men pratar du om Oliver Kahn? Jag pratar om Ter Stegen just nu. Ter Stegen. Nu du gav honom idé! Nej! Nu har jag blivit sådär! Ter Stegen, frågan Matti också. Du vet själv vad han säger om Ter Stegen. Jo, men han går in, bror. Han är arg på hela Barca, bror. Nej. Det han nej. Han är på alla förutom Jamal. Men Ter Stegen är värst, enligt honom. I alla fall, Neuer i mål. Sen, grabbar, höger ytter. Kolla nu, på Gud är det samma sak igen. På Gud, jag tänkte säga att jag vill ta Sala, men på, det var inte ens bars. Jag försökte inte skapa bars. Jag lovar. Jag tänkte verkligen säga Sala. Mm. Alltså på riktigt, och det var inte så, det här, jag skulle lägga Aponi spelat ens. Det var verkligen, jag skulle säga det, bror. Nej, men jag hör, alla vill ha Sala. Ja, nej, på Gud, Sala är first pick. Lätt, Sala är fusk. Istället, grabbar, jag måste göra det. Saka är bättre. Jag ska tyga, Walla, jag måste göra det. Höger ytter. Bukayo Saka. Yes, sir. Så, bro. Walla, jag sitter nu, här och nu, jag sitter redan nu. Mamma, om de sa, ej, du dör eller du vill Saka. Walla, jag hjälper dig och gör min egna grav. Det är så pass. Stackars Rodri. Det är så pass. Höger ytter och defensiv mittfältare. Nej, Walla, ej. På Gud, det här hatet ni har mot Saka. Okej. Jag hatar på, men nu är jag drivet. Hur har vi drivit? Walla, det är inte en grej så här. Det är inte en grej så här. Vi ska hata på Saka. Handen på Corona, han suger. Walla, han är inte bra ens. Walla, han är bara proffs. Walla, han gör ingenting som wow på en plan. Ni som tycker att han är sämst. Ni tycker att det var ett dåligt val. Bror. Vad tycker du om mitt val? Bror. Som högerytter. Baserat på... Vänta. Jag hatar Sala till graven. Men Walla, jag ser att han manglar Saka. Alltså upp och ner. Upp och ner, yani. Kan du svara på min fråga? Vad tycker du om mitt val? Okej, kolla. Anthony, Walla, det är ett bra val. Det finns inte många högerytrar. Får jag bara säga en grej? Saka, grejen med honom är att jag tycker personligen han är för hypad av alla Arsenal-fans. De har lagt honom med Sala. Det är därför jag brinner. Inte bara det. De har haft sådana här, har sett de bara, om du kunde byta ut Mbappé mot Sala. Ja, exakt. Eller mot Saka. De är aldrig... Har sett det här? De bara Mbappé. Hade du velat byta ut honom mot Mbappé? Svär! Ja, till och med det. Vänta, vem sa så? Jenny, de har snart... Eller den här, när de intervjuar folk. De gick runt och frågade folk. Om de skulle välja Mbappé över... Mbappé eller... Jenny, byt ut Sala. Saka mot Mbappé. Eller Jenny... Och folk sa nej. Ja, folk bara... De bara... He's one of our own. Ja, det där... Nej, jag har sett att de sa det där. Men det är så här... Bror, oavsett vad... Ja, i alla fall... Kan vi bara... Vi hoppar över det. Nej, vänta. Lägg inte honom samma nivå som Sala. Men han är bra, bre. Han är klass också, inte bra. Vi ska inte prata alltid om honom för mycket. Jag har min pick. Han går i samma klass som Marsh. De två, de går i samma klass. Okej. Okay. Min röst hamnar inte på ditt lag i alla fall. I alla fall. Ahmed. På vems lag? Ditt. Du hade chans, men tyvärr. Mitt lag? Ni pratar om mitt lag. Jag tog inte Saka. Du pratar om mig. Förlåt. Tacke och Saka, ni förstår det. Nej, Tacke är klass. Ahmed, ingen mittback än. Vänsterback och CM kvar. Mittback, vänsterback. Två mittbackar, en vänsterback och en CM kvar. Eller tia, beroende på hur du spelar. Jag tar mittfältare.
Det här är en Shuno. Han måste spela 10. Right. Nu för tiden är det inte 10. Det blir 8, men du spelar i alla fall. Den här Shunon, han har fått för mycket hat från alla som inte tillhör det här laget. Speciellt Real-fans. För de säger, Kama är bättre än honom. Den här är bättre än honom. Musiala är bättre än honom. Jag vet vad. Den här Shunon har bevisat sig på högsta nivå. Han spelade 72 matcher i rad. Eller någonting. Ge mig Pedri. Mm. Wow. Och du vet, Bellingham har haft, han är on form. Men Pedri är där med Bellingham och Musiala och dem. Pedri är där med dem. Pedri har spelat La Liga kanske 18 000 matcher. Okay. Och han har fått 0 player of the month i La Liga. Det tog Bellingham en månad. Jag säger till dig. Jag tror inte Messi har player of the month heller. Alltså. Det tog, men man fick det ge dem. Man fick det ge dem. Han har inte så många. Alltså. Man fick inte ge dem, bror. Nej, jag säger det. Han har inte så många, bror. Det tog Bellingham en månad. Mm. Det är inte samma, bror. Det är inte samma nivå. Pedri sitter med Bellingham, Kamavinga och alla. Kamavinga är inte med dem, va? Musiala, Bellingham, Pedri, de är där, samma bord. Vilket bord? Ey, alla Barca-fans, jag ber kommentera Spybar. Om Pedri är där med dem. Snälla, Bellingham on form, absolut. Men Pedri? Okej, är Pedri topp 3 unga spelare i den åldern? Nej. Ni kött eller vad det är? Nej. Topp 5? Kanske, ja. Topp 3 är ganska... Nej, topp 3 är svår. Säg då. Alltså, om, det beror på vilken ålder du pratar om. Så jag har svårt att är det här spela den här åldern. Men det finns säkert... Nu, jag säger du kan ha rätt också, men... 3, det är tajt alltså. Vet, om jag säger att Saka går före Pedri, då förstår du vart Pedri är. What? Wallah, det här kan inte vara sant. Som spelare, jag väljer Pedri för... Nej, förlåt, jag väljer Saka före Pedri. Kolla, förstår du hur dålig han är. De som vet Pedri hur bra... Pedri är bluff. Han är inte bluff, bro. Wallah, han är bluff. Om han 2, 3 år, han kommer inte vara någonting. Hur gammal är han? 21-22. Han spelar som en 30-åring, bro. Får jag säga en fråga? Om du var tvungen att välja, du var tvungen. Mm. Pedri eller Gavi? Vem hade du valit? Vem hade valit? Fan! I alla fall, Pedri. Nej, låt oss börja om så att inte. Ah, låt oss säga att Pedri, ja. Jag väljer Pedri. Okej. Kuro. Kuro. Vilka jag har kvar? Du har mittback, vänsterback och en CM kvar. Du får inte ta någon från City. Mm. Alla andra får du åtminstone en ifrån. Jag måste bro, jag tror jag har förberett någonting. Vad är det han kollar? Åtminstone låt oss kolla tillsammans! Jag har tagit Guardiol och Ederson, bro. Hjälp mig! Han sitter och kollar CL-trupper! Att du tog de två från City är crazy. Bro, jag fattar själv inte hur jag valde Guardiol. Guardiol? Alltså, jag inte såhär... Ey, helt ärligt, jag går på en midback. Så, Wallah ska vara ärlig. Du har ingen Real Madrid-spelare. Nej, man hör hur ledsen när ni väljer honom. Vem är det som gör det så jag är ledsen? Va? Vem är det som kan förstöra ditt lag, bror? Är det Saliba, eller? Pacharen! Man kan äta honom i omklädningsrummet. Är det mig? Helt ärligt. Jag väljer Sandro Tonali i CDM. Hur gick det? Vadå? Han är bra då. Men jag hade tagit Bruno Gmaris över honom. Ey, men du hatar på alla picks alltså. Men, bro, Sandro... Men du måste också Sandro tänka att du kan inte ta två spelare, mer än två spelare från, alltså, vad du menar? Han kan inte ta City. Vilka mer sidens finns det? Det är bara City han inte kan ta, eller? Okej, vilka sidens har du? Han snackat nu som Frenkie de Jong som världens bästa värld. Wow. Vad hände? Vad? Du, Sandro Tonali är bättre än Frenkie de Jong. Jag tycker han är skön, bro. Är han bättre än Frenkie de Jong? Jag tycker han är skön, jag vill välja honom, bro. Är han bättre än Frenkie de Jong? Jag tycker han är skön, jag vill välja honom. Ey, gå upp på bråden. Är han bättre än Frenkie de Jong? Ey, gå till dig, bro. Skit i mitt lag, det är Bush. Är han bättre än Frenkie de Jong? Det här Bush-lag, jag vill inte ens fortsätta. Nej, vi vill att du fortsätter. Du har högerback kvar, du har en mittback kvar. Och två CM kvar. Vad ska du göra? Jag kollar ner sig på stress. Och draft är din grej. Draft är din grej. Jag hamnade helt snett. Ser du ju käft? Och på det... Draft är din grej. Vi körde ju om ju. Nej, och på det... Wallah, jag vann den riktiga. Och på det... Och på det, han fick start också som var så viktigt. Ser du kaxan leker? Alltså, jag vet bara, jag i alla fall världens bästa sexa. Medan han tänker, okej? Okay? Han valde Ederson och Guardiol av City. Vet du vad det är som? Du har en godis på sig. Alla godas godis. Sen just det, sen får du två lakris. Det är det var. Du fick Bush-godisen så att få äckliga lakris. Wow. Vad är det där, bre? Söt lakris också. Den äckliga formen, eller så choklad. Du kan gilla choklad, bre. Jag har inte en spelare i min hjärna nu. Du vet, jag vet inte vem jag ska välja. Okej, okay. om vi kollar så här. Du har ingen från Real Madrid du kan ta. Du kan inte ta någon från City längre. Du kan ta en till från PSG, en från Bayern München, en från Napoli. Du har Barca-spelare. Jag väljer Marquinhos som mittback. Marquinhos som mittback.
kvart. Marquinhos ska vara vinga. Av alla? Nej, det är mittfält eller backlinjen. Gud, det är noll samba i det här laget. Jag väljer Gundogan. Katta, du har tagit två. Katta, du tog inte varit... Just det, du med. Vad snackar du om, mannen? Jag slaggade, jag försökte gå innan. Wow. Gundogan, Gundogan är enligt mig fortfarande... Fusk. En av, ja, han är Barca, bror. Han är Barca, slaggade helt. En av världens absolut bästa mittfältare. På Gud. Ja, lätt. Han är otrolig. Jag tänkte ta honom, men Walla, jag vill ha Peter. Ej, märkte ni hur jag försökte verkligen hype honom som sa att mitt lag kan säga... Jag vill Gundogan. Nej, Gundogan i sig är fin, men i hel, som helhet... Vi överdriver, Walla. Kolla hans lag. Matrix. Han har Ederson i mål. Walla, han överdriver nu när jag tänker efter. Han har Ederson i mål. Nej, försök inte. Han har Marquinhos Guardiola mitt också. Kamavinga, vänsterback. Chua, sexa. Sen Gundogan framför. Mbappé, Kane och kvar. Alltså, okej, den är väl ganska... Ja, det är chill, Annie. Det är inte så dåligt. Jag vet vad som kommer droppa ner. Kommer lägga djupled, sen det är GG. Sen det är GG. När vi är klara, jag bygger upp en aura. Du behöver en CM som kommer med in i boxen också. Andra bollen. Men bro, du behöver vara roligt i omklädningsrummet. Du har ju skön grann. Kan jag lägga skämt? Ja, Walla, vad fan ska du... Vad lyssnar du på för musik? Today was my fault. Hey, du har dödast där. Det finns ingen aura i din omklädningsrum. Det är väl lite sköna spelare, bre. Jag vet på alla. Kuro. Alla är roligt hos Anthony. Hey, vad är jag kvar? Vad är jag kvar? Du har... En högerback. Nej, vänsterback och två mittbackar. Det är allt du har kvar. Ja, vänsterback och två mittbackar. Yes. Andiamo. Andiamo. Han brinner. Jag ser Andiamo. Och jag väljer Bastoni som högerback. Är det shots mot Arvan, eller? Det blev fel när de garva. Jag gjorde ingenting fel. Nej, det är shots mot Arvan. Det är det, men jag väljer honom som vänster mittback. Vänster mittback. Okej, det låter mer tro, alltså, lite mer förståeligt jämfört med tidigare incidenter, så att säga. Vad fan cool. Jag fick två picks förra gången. Och efter jag lämnade den och det var hans tur, jag hade en spelare. Jag bara, Walla, jag måste välja honom. Och jag tänkte på honom hela vägen hit. Hela vägen jag bara, jag vet, det är min pick. Och den kom till mig, jag glömde bort honom. Jag insåg bara att du såg helt förstörd ut. Walla, om någon väljer honom. På skor? Om någon väljer honom, du kommer märka. Säg vilka på skor. Jag ska inte säga någonting, bror. Om någon väljer honom, du kommer märka. Alltså, i och för sig, han har en högerback kvar och han har en CM kvar. Så det måste vara en CM eller en högerback. Nej, det är en högerback och jag vet vem. Vi vet vem det är. Nej, jag vet inte vem det är dock. Walla? Eller vänta, högerback. Det måste vara Hakimi typ. Är det Earthquake eller? Det måste vara Hakimi. Men alla har tagit högerbackar, så du chill. Alla har tagit högerbackar. Du är safe, bror. Då det var Hakimi. Var Hakimi? Nej, det var, jag kan ta PSG. Eller, jo, exakt. Jo, du kan. Exakt. Jag är upp mig själv. Ja. Bastoni? Jag tog Marquinhos. Oh, Nej, du har gjort kaos. Men Walla, hur kan du ta Marquinhos? Du tog honom mittback, bror. Jag har Mbappé. Han kan inte ta två stycken. Han kan ta tre på en PSG. Okej, okay. Jag har mittback kvar, va? Du har, vart är du? Där är du. Mittback, vänsterback. Yes. Mittback, vänsterback. Ja. Ge mig. Serie A's bästa mittback förra säsongen, Kim Jong-un! Ge mig honom. Jag back honom. Kim Jong-un. Du tänkte på honom. Du vet när jag valde honom, nu, jag vet inte var deras aura försvann, men när jag valde honom i den originella draften som jag vann, jag sa Kim. Alla bara, vem är den här Bush-liraren? Alla gick in i mig, bror. Vet du vad det var? Det var hans, jag sa han var skön, bror. Det var hans build-up till... Men alltså, säga Kim, förstår du? Kim behöver tydligen en build-up, verkar det som. Nej, sättet du la upp det på. Alltså, du skulle... Jag sa Serie A's bästa mittback förra året, precis som du gjorde. Alla har lite mer, Kim. Alla till lite mer, jag lovar. Kom inte ihåg varför. Jag kanske vill ha till Jong-un. Det blir lite... Okej, vad har jag kvar? Jag har mittback kvar, jag har en CM kvar. Det här är viktiga positioner. Kör. Förlåt. Men när man kommer på den här liraren... Walla, jag kom på... Ja, nej, jag har min lirare, för jag har en... Vänta nu, jag har en vänster ute kvar också. Okej, mittback, vänster, CM, okej, sitter. Men inga vänster ute. Enkelt, mittback. Jag kommer gå till Real Madrid om det är han du tänker på, bror. Jag kommer gå till Real Madrid. Jag kommer inte ta Alaba om det är han du tänker på. Jag kommer inte ta Rudiger heller. Jag kommer ta han som är borta just nu. För jag tycker att han är fusk. Och alla tycker förra säsongen han var en av de bästa mittbackarna i världen. Utan snack. Brasilianaren. Eder Bilbao. Mil ciao. Okej, I'm gonna go bold. Nej. Vadå Nunes? Aha. Obviously, det är inte hans tur. Jaha, du vill ta någon människa? Nej. Jag menar bara den shunan, han ska se Edmund. Ja, för jag pick igen. Jag kan ta vänsterback. Så till vänsterback? Nej. Jag väljer. Inte någon människa, för jag har till Hernandez redan. Bro, för han är Bush också. Ja, det är också.
Dan Burn bättre än Theo Hernandez. Nej, en Nuno Mendes. Jaha, jag tänkte, okej, på den sidan. Bosanello är bättre än... I alla fall, jag har CM och vänster ute kvar. Då så, som CM i mitt lag. Mm. Jag vill ha en löpstark person. En kille som jobbar upp och ner hela tiden. Kommer aldrig klaga. Gör alltid sitt jobb. Om jag ska helt ärlig. Noll intresse, noll hype, noll popcorn. Jag har ingen aning vad jag ska ta. Det är helt blankt i mitt huvud. Det är helt blankt. Jag behöver en CM och jag behöver en vänsterytter. Och det är dött i mitt huvud. Bror, jag ska inte ljuga. Manchester United har en av världens bästa vänsterytter. Ja. Ta honom, kallas, gå vidare. Sanningen, du, där sa du. Alltså, vänta. Walla, vet du vad? Walla, han är fusk. Amazing green. Ey. En av världens bästa vänsterytrar. En av världens bästa. Det finns bara fem bra. Bro, han är inte ens, alltså... Han är skön, jag vet honom. Nej, så här gör jag. Jag är bara så här. Jag kan ta en till Barca-spelare som vänsterytter. Jag har gillat han, nu jag kollat han Barca senaste tiden. Jag back det jag ser. Joao Felix, jag ska ha en vänsterytter. Jag gärna. Visste han skulle ta honom. Ah. Det är ingen dålig pick. Alltså. Nej, det är en fin pick. Det är mycket fin pick. Nu jag tänker efter. Och jag kan ta honom också. Folk börjar märka nu. Han har med ett lag som kan lira boll nu. Och nu har han också boll. Exakt. Fader, innan det var Atletico Madrid, försvara. Ja. Och innan det, Chelsea, kaos. Jobba hem och kaos. Mm. Nu det är boll nu. Även Cancelo bollar i Barca också. Men nej, men inte han kommer vinna Ballon d'Or. Men nu, nej. Du märker när det är bolllag. Ey, och när såg du den där Cancelo? Han bara... Ey, vad var det där, bre? Vad var det där, då? Vampire Diaries. Jag blev nästan rädd. Okej. För alla på fri roll som kollar på vår kanal, kan du göra för dem? Om Ali säger det, gör jag. Ali. Jag måste göra. Jag ber dig igen. Ser du fråga på spanska? Jättebra spelat. Du är den assist idag. Spanska. Muy bien partido. Un golazo. Hej, han blev helt strömsparslägg. Vad ställde hon för frågan? Hon sa säkert så här, bra match, hur var det? Han bara, fick den här. Det var någon där bak, han hade vitlök så där och korset eller någonting. All right. Ajde, grabbar, jag har Kim. Kyle Walker. Jag har ingen vänsterback. Du har ingen vänsterback. Men vet ni vem jag hämtar i min mittback? Rolls Royce. Kanske. Nej, han är inte. Jag har bara topp tre i mitt lag. Topp tre spelare. Ah, tack. Okay. Det här kanske är ett. Alla Barca-fans kommer förstå. Visst, jag kan få Barca-spelare. Visst, jag har rum för en till. Pedri. Ja, då har du råd. Ge mig Araujo. Får jag göra en grej snabbt? Walla, han är fusk. Kolla. Om han inte är världens bästa mittback. Nej, han är bara han är sten. Han är jobbig. Araujo är duktig. Och det kommer från Real fans. De vet hur jobbigt det är. Men jag skulle inte lägga han där. Jag lägger definitivt. Vem? Säg några. Alltså, Van Dijk är bättre än honom. Van Dijk har varit snäll. Militao är bättre än honom. Nej, nej. Van Dijk allmänt. Nej. Vad menar du, Jenny? Militao är inte bättre än Araujo. Lägg av. Först och främst, du behöver inte hålla i mig där. Nummer två, är det Militao inte bättre än Araujo? Absolut inte. Nej, jag håller med. Tack. Bro, det är klassskillnad här. Araujo är duktig. Nej, Militao är bara järn. Va? Ja, han kan göra järndöda saker ibland. Ser han? Walla, nej, är det bara för att du har mitt lag? Du försöker gynna honom. Han är som Pepe on crack. Och Pepe är fusk. Ja, men ibland Pepe är också signal. Vänta, Araujo, nej. Okej, ja. Och ej. Bro, han är bara sten. Nej. Kuru, vänsterback och mittback kvar. Sanne, helt ärligt, jag väljer, vet han, jag väljer Tomori. Oh, han garvar. Jag börjar garva för någon annan garvar. Han lagde mig, men på Koranen, Tomori, fick han ju Komori. Mannen, vad händer, bror? Alltså, lyssna. Hända. Lyssna, jag må ha dåliga mittbackar här, men på Gud, Tomori får inte plats. jag hör dig. Tomori är inte alltså Marquinhos ska inte vara allmänt. Idag? Jag har inte sett PSG där idag. Tomori är inte bättre än Gvardiol eller Marquinhos. Den saken måste vara supertydlig. Gvardiol är jävla skakig i City, bror. Fan, jag vill inte se de här meningarna. Jag vill inte bara säga att jag tycker Tomori. Nej. Vadå? De är visst bättre än Tomori, bror. Jo, de är bättre än Tomori. Bortsett från Tomori, du har två picks kvar att göra. För att avsluta ditt lag, Ederson, eller jag kan säga ett lag efter. Högerback och CM. Ja. Världens, enligt mig, nu lyssnar ni väldigt noga. Det finns
en spelare som är extremt underskattad idag. Han spelar tyvärr i Shaitans lag Manchester United. Men enligt mig är han, enligt mig, i form, världens bästa tia. Och jag menar verkligen det. Och slut! Världens bästa tia. Premier Leagues bästa mittfältare i form. I form. Jävligt underskattad spelare. Han gör jobbet hemåt. Och han gör jobbet för laget. Han är Il Capitano. Det är Bruno Fernandes. Det här är crazy. Folk kan säga vad de vill. När de kollar på fotboll. Jag kollar så här. Folk kan säga vad de vill. Men när de kollar på boll. Och kollar ordentligt. Och kollar vad man bidrar med till ett lag. Då vet man att Bruno Fernandes är en av världens absolut bästa mittfältare. Han kan göra allt. Nej, jag är inte klar än. Han kan göra allt. Han kan slå frisparkar. Han kan slå hörnor. Han kan jobba defensivt. Utanför boxen. I boxen. Fylla på. Jobba hem. Han är överallt. Och medan folk här utanför, jag vet inte varför jag fortsätter babbla, men ni får komma tillbaka. Nej, men låt oss bara prata om... Bruno Fernandes. Ja, det de försöker... Och ni som ratear det här, och ta med det här när du gör en TikTok sen. Ni som ratear det här, snälla backa mig i chatten. Annars, lämna mig bro. Jag sniffar inte någonting, jag tar inga droger. Men nej, Bruno Fernandes är underskattad. Wallah, han är för bra. Jag vet att du vill, men kolla. Det jag tror det de reagerar på, jag tror inte själva... Din pick är dålig. Det är inte det som det handlar om. Bruno Fernandes är en bra tia, absolut. Jag tycker att han är en bra tia. Men du pratar om bäst i form, mittfältare. Ja, enligt mig han är fantastisk. Alla mittfältare i Prem. Han sa han är bäst. Okay. Och då är vi komma med Mishuno då. Nej, jag vill att du gör så här, innan du kommer med Mishuno. Ja. Jag vill att du tar upp, sen Bruno Fernandes kom till Premier League. Och det här är också med i din TikTok sen. Sen Bruno Fernandes kom till Premier League så vill jag ta upp alla Premier League-spelares stats. Kolla! Det där fotbollen förstör. Ja, som en tia. Kolla. Som en tia. Kolla. Som en tia, vad ska du göra? Assist och mål. Du bara kolla på det. Som en tia. Ja. Du ska göra assist och mål. Om du inte gör assist och mål, det blir jobbigt för dig. Okej, det är sant. Kolla i Premier League sen han kom i Premier League. Vem som har gjort flest assist och mål? Det är många straffmål där. Att ens kolla. Att ens kolla, helt ärligt. Bro, jag kan vara såhär, jag kan säga ärligt. Walla, kolla många Premier League-matcher. Det finns vissa matcher på mamma, han är ass. Men han dukar till med ett mål. Och sen kommer det stå, slutet av säsongen, 19 mål. Det kommer vara så. Nej, vadå låt som han? Nej, du kan inte jämföra en pure nia sådär. Låt som alla spelare i världen. Ja, men var han inte bättre än Zlatan nyss? Han är världens bästa forward. Sa du inte det nyss? Jo, att han är bättre. Men då låt han göra hans jobb, bror. Som striker. Då går inte in han. Låt Bruno göra sitt jobb som striker. Men nu vi snackar om Cam. Bruno inte hemma. Min mamma har rönt ens KDB. Mammas liv har rönt KDB. KDB? Wallah, han rönt KDB. Han rörte KDB. Han rörte Martin Ødegaard. Wallah, han rörte Bernardo Silva. Rör han inte Martin Ødegaard? Han rörte Bernardo Silva. Men han sitter ingen cam längre, bro. Nej, men han kan inte... Och jag spelar han över honom. Lägg han cam. Nej, ni har fått psykos, grabbar. På grund av att jag nej, ni har helt fel. Lyssna, Martin Ødegaard är inte bättre än Bruno Fernandes. Jo, bro. Absolut inte. Bro, jag... Vet du... Ingen spelare har gjort det han gjorde första året i United när han kom. 17 mål. De var skräp. Han kom och ändrade en hel klubbs mentalitet. Och tog dem till Champions League själv. Själv. Martin Ødegaard skulle aldrig kunna göra något sånt. Kolla. Martin Ødegaard själv skulle inte kunna göra något. Men han tog Arsenal till andra plats. Han tog inte Arsenal. Martinelli var där. Jag lovar att ta bort Martin Ødegaard. Arsenal spelar inte som Arsenal. Jag lovar. Nej, han är viktig. Men han är inte hela Arsenal. Jag lovar. Bara han är Arsenal. Och han är inte världsklass, säger du. Bro, ta bort honom. Men du säger han inte världsklass. Nej, han är inte världsklass. Men i Arsenal, om du tar bort honom från Arsenal funkar inte. Så du menar ett lag som nästan vann Premier League? Vad? Om du tar bort honom och han är inte världsklass. Han funkar inte. Han är inte världsklass, bror. Det var ju verkligen en sån här make it make sense. Vadå, make it make sense? Det var en chans för mig att säga make it make sense. Men bror, Bruno Fernandes, grejen med honom är de här statsen som du pratar, de är infekterade av skitmånga straffar. Men vet du vad? Det du sa, Bruno Fernandes är viktigare för Man U än vad Ødegaard är för Arsenal. Det kan jag ge dig, absolut. Och Bruno Fernandes är vad de ville att Pogba skulle vara. Bruno Fernandes gör det Pogba skulle göra, men han lyckades inte. Nej, Pogba Cam, eller? Det låter som att du håller med mig nästan. Nej, men jag vill bara säga, du tryckte för hårt i din bild. Han är inte absolut inte... Han är dag. Han är inte him. Han är him. Han är inte him. Walla, om det är någonting, han är inte him. Bro, han bara whinar för domaren. Och han gråter hela tiden. Han spämmar långt. Nej, nu du hatar primadonnor. Vem idag whinar inte? Nej, whinar på plan annan sak, bro. Om du hade kunnat byta ut honom och KDB i din trupp, hade du gjort det? Nej. Och jag har sagt det förut. Du vet om att jag har sagt det här så länge. Bror, jag tar inte någon tia före Bruno Fernandes. Det här är sjukt. Nej, alltså jag vet att han tycker... Ta fram statsen! Men vadå stats? Alltså, ni kommer tappa er haka. Okej, sen... Så här. Vi gör det bara, vi gör det. Sen 2019, då han joinade. 72 matcher Bruno Fernandes har. 77, där var Prem. 72 matcher för Bruno. 77 för KDB. 33 mål för Bruno. 25 för KDB.
24 assist för Bruno och 34 assist för KDB. Poäng, antal poäng? Så vad blir det? Plussa upp 33 plus 24. KDB har mer. KDB har mer då. Nej. Vad? Glöm inte bort faktorn. Ni pratar som att okej, de spelar i samma lag. Vadå faktor? Det är 57 till Bruno, 59 till... Vänta! Nej. Så det enda sättet KDB kan vara bra, det är om han går till AIK och sen tar han till Champions League-finalen. Min poäng är att om du tar Bruno Fernandes och lägger honom i det City-laget som finns och har funnits sedan 2019, Bruno Fernandes stats skulle se 10 gånger bättre ut. Bro, Fernandes, han är inte him. Okay. Bro, han är inte den där shunon alltså. Okay. Han är bra, men han är inte hur mycket, ej. Efter allt det här, jag väljer Dumfries som högerback. Som högerback, Dumfries. Men ej, han är mycket bättre i landslaget än Inter alltså. Ja, men det är förhållande en annan. Wallah, han är kaos där alltså. Nej, han är bra i Inter också. Men, ja, bro, Inter. Har du sett i Orange vad han gör? Ja, vänta. Han är jävligt bra i Inter också. Nu jag säger bara vilka högerbackar du kunde ha tagit. Jag har glömt, bro. Jag är ute ur det här gamet. Cancelo. Cancelo? Ja. Alltså, det är crazy, wallah. Vi kör. Och jag var det enda som hade högerback kvar. Hakimi. Jag kan inte välja honom. Jag har markerat. Vänta, kunde du välja... Vem var det vi sa nyss? Ja, du kunde välja. Exakt, Cancelo, du kunde välja. Jag valde en bra högerback ändå. Han håller. Han är bättre än er högerbackar. Vem är du? Kyle Walker och Benim. Ja, Wan-Bissaka. Valla, han är bättre än Wan-Bissaka. Inte defensivt. Och vem är du? Trippier. Fan, det var mitt Kuro, vem, eller? Kuro. Nej, så Barans lag är klart. Ederson i mål, Dumfries, högerback. Marquinhos, Guardiol, mittbackspar, vänsterback, Kamavinga. Tchouameni som sexa, Bruno, Fernandes och Gundogan framför honom. Mbappé höger ytter, vänster ytter Kvara, striker, Kane. Alltså det är inte så farligt. Nej. Det är bara jämfört med det han hade. Bro. Kan du säga det jag hade? Okej, får jag säga hans lag från förra veckan? Ja, snälla. Fast det är crazy. Han fick Haaland och Mbappé, hur? Okay. Förra veckan... Och han var min assisterande tränare till förra veckan... Avsnittet som inte kom ut på grund av att det varit fel och så. Vänsterytter, Kvara, så han har inte blivit förändrad. Striker, du fick Haaland. Högerytter, då hade Mbappé också. Höger, centimitt, Gundogan, där också. Ödegaard var med i ditt lag. Rodri som sexa, vi vet vart han är nu. Araujo och Kim som mittbackspar, vänsterback Kamavinga. Och högerback, Dumfries, så inte mycket ändrat. Det är bara Marquinhos mot Araujo. Och sen som målvakt, du hade Courtois. Wallah, jag visste inte att du, alltså jag... Folk kommer säga jag härmade. Nej. Men nej, får jag bara säga en grej? Vi alla tar L's ibland. Nej, så bra. Du har vunnit många. Du har varit fusk på draft. Det är inte en L förrän publiken har sagt sitt. Ja, men... Du kommer inte bara säga till brorsan. Jag ska göra en Josef. Vi kör. Jag skulle aldrig göra något sånt som Josef gör. Vad har jag kvar? Du har Koro. Du bara vänsterback kvar. Ja. Allt du har kvar är vänsterback. Då du går din vänsterbacken. Kanske. Ja, enkelt. Hålla stabilt. Ej, vad har jag kvar? Får han ta Barca-spelare? Du får inte. Nej, det här är din första Barca-spelare du har, bror. Finns inte så många. Vad sa vi? Vem? Jordi Alba, eller? Han spelar i 0500, bror. Burger King League. 0500 gang. All right. Han spelar i Starbucks. Jag ska säga Kuros lag bara. Mainainmål, högerback, Trippier, mittback, Tomori och Bastoni. Vänsterback, Cancelo. Tonali som sexa, Ödegaard och KDB framför. Höger ytter Sané, vänster ytter Dembélé och striker Haaland. Fint. Walla, jag tror om vi sätter ihop våra lag, vi vinner ännu inte. Så dåliga lag har vi båda. så det är någon av... Insane, han säger till mig. Han bara, insane. Det är grönna lunt. Insane, bro. Right, det är du kvar. Ja, men jag vill se... vilka lag kan jag inte ta från? Så du har... Du kan inte ta från Real Madrid. Du kan inte ta... Du kan ta från City. Så det enda laget du inte kan ta ifrån egentligen... Vilken position? Barca och Real. Vänsterback. Vilken position? Du har en skön. Vänsterback. Vem är vänsterback dock? De har många jävla vänsterbackar. Vänsterback. Vad har vi vänsterback? Nej, jag har en i huvudet alltså. Vem har du? Vet du vad? Jag behöver inte tänka. Vilka lag är det? City. De har knappt en. De har 1000 vänsterbackar bara. Vet ni vem jag tar? Walla, ge mig honom bara. England. Jag behöver lite speed. Va? Englands Roberto Carlos. Luke Shaw, fortsätt. Nej, absolut inte. Ge mig Alfonso Davies. Vinny, han är samma kant! Fin kant. Det här är crazy, wallah! Mycket hål bakåt, men skön framåt. Det gör inget, vet du vem vi har? Vi har Kim och Araujo. Okej, Ahmeds lag. Och Courtois! Exakt, det här är ditt lag. Målvakt, Courtois, högerback, Kyle Walker, Kim, Araujo, mittbackspar. Vänsterback, Davies, CDM, Casemiro bredvid, Declan Rice. Framför dem, Pedri, högerytter, Kubo.
Vänsterytter Vinny och striker Isak. Walla, du har inget bra lag. Walla, jag har skitbra lag också. Du har Take. Och Isak. Du har Take. Säg inte sådär. Jag har Take. Du har Alexander Isak. Takis. Du har Alexander Isak, Take. Pedri. Walla, säg aldrig sådär. Ej, vad är det med dig, Walla? Grabbar, nu, jag märker, jag har chans. Vi har mitt lag kvar också. Jag kommer ta en liten risk i mitt fältet. Jag kommer köra med två offensiva. Men då Jude kan få komma ner och köra kanske lite åtta rollen box-to-box-auran som han gjorde i Dortmund. Men jag tänker också skjuta. Ingen har tagit honom, men jag vet inte. Bredvid Jude ska jag ha Musiala. Och då är mitt lag klart. Då har jag Neuer, Wan-Bissaka, Diaz och Eder Militao. Theo Hernandez, vänsterback, CDM. Vem har jag som ser den? Säg till mig. Rodri, Musiala och Jude, de... Två bästa. Du pratar om Pedri. Det här är de bästa två. Nej. Är Pedri bättre än någon av de två? Pedri kan vara bättre än dem. Inte kan. Jag säger han är inte. Pedri är bättre än Musiala. Nej. Han är bättre än dem om de helt plötsligt skulle bara... Sluta spela fotboll. Skola pilan. Musiala och Jude. Högrytter. Bukayo Saka. Yes sir. Vänsterytter. Juan Felix och striker Lewandowski. Bro, vad har jag inte så fan. Vad är det här bra lag? Okej, vad säger jag? Hur många Barca-spelare har du? Walla, om ni röstar på den här Shunon. Jude Bellingham och... Barca, hur många Barca-spelare har du? João Felix och Lewandowski. Vem hade Cancelo? Han. Du hade Cancelo, okej. Okay. Du kom i stress där. Men, det är nu ni går in på vår här Instagram. Vad heter vi på Instagram? Finalstudion. Och där ska ni få rösta på vem ni tycker har det bästa laget. Genom att gilla kommentaren på den personen. Ni kommer se den, ni förstår när ni går in på Instagram. Tillbaka. Och vi är tillbaka! Content kommer! Ey, feta avsnitt. Mycket podd nu, som vanligt, en vecka. Det ska vara så, jag lovar. Vi ska göra vårt bästa, vi hoppas inget sker. Sen, nya tävlingar kommer. Vilken tävling det blir vet vi inte. Men vi måste börja planera, så skriv till oss på Instagram om ni var med. Följ oss överallt, glöm inte gilla, subscriba. Är något sista? Har vi glömt något, grabbar? Det var en vecka borta. Ja, valla. Håll utkik. Vi ska håll inte utkik. Göra vi är tillbaka nu. Igen. Nu är vi här igen. Inga konstigheter. Torsdagar 17:00. Tack för att ni har kollat. Peace!